Well, apparently Khalil Dabrowski reckons that Sikanda can actually, Sikando, with a good run around and jumping well, can actually beat point taken here, receiving 4 kilos. And this race is due off, well, it was due off 2 minutes ago. So starter there gets off with the walkie-talkie. Tove Brantwill has her flag unfurled. Lite roligt är att det är en 11-åring, en 12-åring, både efter Black Sam Bellamy, nummer 1, The Black Balsa, och 2, Jumeira, är med i loppet. Det är härligt när man ser gamla kämpar vara med, och nu är de iväg. Och 5, Olema Gick var inte med från början där. Däremot var nummer 4, Stikando, oerhört snabb ut. Och 4, Stikando tar ledningen före 2, Jumeira, 6, Örselmer, 1, Black Balsam och nummer 3, Point Taker. Och tempot är relativt högt i Lindarängen Memorial 2020 när de har nått toppen, är på väg mot första häcken. Och det är bra fart fram mot första häcken för nummer 4, Stikando, som leder före 2, Jumeira. Följer sen en klunga på 3 hästar bestående av 6, Sir Selmer, 1, Black Balsam och favoriten då nummer 3, Point Taken. Avslutar gör nummer 5, Molema Gick. Och samtliga har tagit den tredje häcken också, går in i kurvan. Nummer 4, Stikando, har nästan 10 längder ner till 2, Jumeira, som i sin tur har, jag ska inte överdriva, säg att det är 8 längder ner till 2, Jumeira, som i sin tur har 7 längder ner till nummer 6, Sir Selmer, på en tredje. 5, Olema Gick har anslutit sig till klungan där nere alldeles strax, ser ut som. Men var efter lite i början. De möter den fjärde häcken och hoppar bra där. Nummer 4, Stikando, som leder före 2, Jumeira. 4, Stikando över nästa häck också. 2, Jumeira hoppar som 2, som 3, 3, Point Taken. På fjärde, snett utvändigt om 3, Point Taken. Nummer 6, Sir Selmer, är grönt och orange där med Christopher Roberts som utvändigt om sig. I rött och blått har Niklas Lovén på nummer 1, Black Balsam. Avslutar gör nummer 5, Olema Gick, när de har gått in i den tredje kurvan. Och är på väg upp för 4, Stikandos försprång har minskat till 3 längder nu mot nummer 2, Jumeira. 2, Jumeira suger sig närmare nummer 4, Stikando, följer ryggen på 2, Jumeira, gör nummer 3, Point Taken, som nu går invändigt om 2, Jumeira. De hoppar häcken på kullen. Samtliga är fortfarande med i loppet och över. Nummer 1 är Black Balsam, som finns på en fjärde. 5, nummer 6, Sir Selmer, avslutar fältet, gör 5, Olema Gick. 4, Stikando svarar på angreppet ifrån nummer 3, Point Taken, när de ska ta den sista häcken på den bortre långsidan. 3, Point Taken upp invändigt om 4, Stikando följer med, gör 2, Jumeira, som 4, klar sådan. Nummer 1 är Black Balsam, när 6, Sir Selmer, faller tillbaka och tröttnar, blir passerad av 5, Molema Gick. Men 5, Molema Gick har väldigt långt upp och till övriga, de 4 första, när nu vi har skifte där framme, därför att 4, Stikando, har tappat sin placering som etta och har glidit ner till en tredje plats. Till ledningen 3, Point Taken, attackeras av 2, Jumeira. 3, Point Taken, 2, Jumeira, sida vid sida nu, när 2, Jumeira ser ut att gå ifrån nummer 3, Point Taken, som inte har något svar. Nummer 2, Jumeira, hotas bakifrån av nummer 1, Black Balsam, som möjligtvis.
Nummer två, Jumeira, Henrik Engblom, vinner ju det här överlägset om inget oförutsett händer, och det gör det inte. Nummer två, Jumeira, bjuder på uppvisning. Henrik Engblom, två Jumeira före. Ja, det var hårt, de andra såg ut som 3 point.